Hallå där, Ingmar Karlsson här. Tänkte göra en ny uppdatering här. Det jag lovat under en längre tid det är ju att du ska ge en analys av OMX-index. Läge nu, men innan vi går in på en månadsgraf här så tänkte jag att vi skulle bara göra en blänkare för våra råvaror och framförallt då Boule Bär-tendenser där vi har tagit upp då både index och råvaror och ibland några enskilda aktier. Månadsgrafen på OMX-index ser vi här. Stokastikindikatorn är ju det allra viktigaste och det har vi nere i högra hörnet. Nere på relativt låga nivåer ska jag säga. Inte färdig, vi är helt klart där nu. Då vi inte har fått några positiva signaler från stokastikindikatorn, men det är inte långt borta tidsmässigt sett. Det kan ta några veckor, men vi är nere och jobba på låga nivåer där vi kan förvänta oss en uppgång för OMX-index. Och det vi framförallt ser det är att många aktier bottnade redan i januari, i början på februari och har inlett sina uppgångar redan. Men en del av de indextunga aktierna, jag ser då Ericsson bland annat, SCA och Assa Abloy och några till, har lite mer att ge på nedsidan och det gör att index kommer antagligen att fladdra fram och tillbaka och det innebär egentligen att det är tid som ska förbrukas i den här delen. Och under tiden så får vi de här aktierna som då har stigit kraftigt under början av året. De går in i en paus och tappar lite grann då, så att det kan göra då att OMX-index drar sig tillbaka en tid. 12.47 var ju lågpunkten då den 11 februari och 16 oktober 2014, så det är ett mycket starkt stöd om det skulle testas igen. Men vi ser att den stigande trenden, alltså linjen som sammanbinder bottnarna i uppgången, den är bruten och den har testats från undersidan, vilket innebär att det är dags för en reaktion neråt. Det kan finnas lite kvar på uppsidan, men det tar vi om en liten stund. Och innan vi går in på en veckograf så är det en liten blänkare för vår hemsida tendens.se där vi då lägger ut nya kurser som vi kommer att jobba med. Den senaste kursen som vi har lagt upp som ny är Elios vågteori. Startar vi 5 juli i sommar. Den innehåller 4 delmoment. Finns på vår hemsida och är du intresserad, mejla info tendens så skickar vi över kursprogrammet. Vi kommer att köra tidscykelanalys på C-nivå, det vi kallar för C-nivå, och så lägger vi till en ny tidscykelkurs under sen sommaren, början på hösten också, som vi kallar för D-nivå. Och så har vi Gannhjulet förstås. Det är en helt outstanding verktyget som ger både toppar och bottnar. Under de senaste 15 åren så har Gannhjulet inte missat en enda viktig topp eller botten. Så att ur min synvinkel så är det ett outstanding verktyg. Och med det, ja, då kliver vi in på en veckograf. Och det vi ser i veckografen här, det är ju än en gång stokastikindikatorn som då är nedpressad på låga nivåer. Vilket indikerar för att vi kan ha då en motreaktion uppåt relativt snart. Signalen är inte på plats, men den är inte långt borta. Vilket gör att vi kan förvänta oss en nedgång här. För den 20-21 april var ju en kraftig, viktig reaktionsdag. Allt utifrån GAN-kunskap och framförallt de aktier och råvaror som bottnade 20-21 januari har avverkat den tillräckliga tiden för att ge en reaktion. 11 februari var ju OMX-index botten. Samma där. Gannhjulet gav oss den 20 på eftermiddagen eller 21 på förmiddagen som toppdatum eller topppunkt. Och nu var det den 21. Några minuter in på den 21 april då som gav toppen. Och där sattes ju då vid 14.23. En dagsgraf på OMX-index ger just det här. Vi har testat 14.23 den 21 april. Testade linjen som sammanbinder topparna i nedgången, vilket innebär att linjen är och har varit under hela tiden ett viktigt motstånd och nu testades den. Vi väntar ut en reaktion neråt. Jag är inte främmande för att vi får ett tillfälligt genombrott uppåt. För det är för tidigt i dagsläget att säga att index ska neråt med kraft. Utan vi får inrikta oss på toppformation. Den 21 var toppen. Indikerar en nedgång under en tid.
Men med den erfarenhet vi har vet vi att det kan fladdra fram och tillbaka. Stora aktörerna på marknaden vill ha upp det ytterligare en bit. Det negativa sedimentet har varit starkt här, framförallt i början av april och slutet av mars ska vi ta med också. Så att botten den 6 april var inte någon förvåning i sig när index var ner till 1324. Det var så negativt så att det var bara att gå in och trycka till, så fick man hjälp av alla som var negativt inställda, alltså bear-positioner. Att de vänder sina positioner och trycker upp index. Och det gick ju med fart uppåt. 7,5% blev det ju då på, om jag kommer ihåg, 13 eller om det var 14 dagar där. Och 13 måste det förstås bli. Och det gör att vi nu ser på stokastikindikatorn på dagsbasis här nere i högra hörnet. Är uppe på höga nivåer, kan ligga och rulla ett tag till. Men här är vi inne på en för tidigt ska jag väl säga, för toppen kommer ju in då i torsdags den 21. Jag vill alltid se den här svängen upp och ner i några dagar efteråt. Och det innebär att i kommande vecka kommer vi få beskedet. Och ni som är intresserade av att lyssna på trading tips och hur man bevakar en toppformation eller en bottenformation, ja, ni kan gå in på Privata Affärers hemsida och se där jag kommer att medverka den 24 maj i Stockholm. Där jag kommer att ge en del tips på hur man kan se på en topprörelse, framförallt nu då efter den 21. Och bara det att fånga den 21 är inte så tråkigt bara det, men sen gäller det ju att se det som en, om det är en toppformation eller om det är en tillfällig del, och det är det jag då kommer att visa den 24 maj, hur man då ser på det, hur man då väntar in rörelsen. Det är alltid kul att gå in på toppdagen och toppkursen, men jag föredrar att vara lite mer säker. Och det är det jag då ska visa där. Och med det så kan vi då förvänta oss nu en svängning inom, om jag nu tar till det ordentligt här, inom intervallet 13-24 och upp till 14-24-23 var ju toppen då. Så att de där 100 punkternas intervall, där kommer vi ligga och slå den närmaste tiden. Och sedan så utbrottet igen, den där riktningen, det är det som kommer att ge fortsättningen. I det här läget så vill jag inte vara mera exakt än så, utan det kommer jag då ta upp i våra dagliga marknadsbrev som vi då följer det här kontinuerligt. Och ge då den tydliga signalen eller budskapet när signalen ges. Ja, och gannhjulet förstås. Det är ju som jag sagt många gånger i det här sammanhanget tidigare då. Är det, ja, det är ett helt unikt verktyg som jag blir lika imponerad, förvånad varje gång det träffar eller slår in när både tid och pris kommer in i på gannhjulet. Och trots att jag har hållit på med gannhjulet i, ja, det är över 20 år nu, så är det lika kul varje gång och man är fortfarande imponerad. Även om man nu mer eller mindre kräver det varje gång, så är det ändå imponerande att se när det faller på plats. Men det blir en annan historia. Så att det var allt för den här gången. Så återkommer jag med nya uppdateringar på råvaror framför allt, som nu har vänt, många av dem har vänt uppåt från mycket låga nivåer och står inför härliga uppgångar framöver. Med detta sagt så tack för den här gången, så återses vi igen framöver, och ni som är intresserade har ju då möjligheten att gå in på tendens.se och se våra uppdateringar av den nya information som vi lägger ut ganska regelbundet. Hej då!